Idag tänkte jag prata om att organisera ett garage. Att få ordning på alla verktyg så att man hittar dem när man behöver dem. Som det är nu. Det här har ju varit en pågående byggarbetsplats ett bra tag. Dessutom så har jag ju haft projekt pågående runt omkring. Så verktygen har flyttats till projekten och så vidare. Men nu tänkte jag gå igenom mina fem principer, mina fem idéer i alla fall om hur jag ska hålla ordning här och kunna ha det som en fungerande arbetsplats. Min första regel. ett, Det är ytor. Att hålla ytorna fria. Det gäller både golvet. Jag ska kunna köra in med bil eller traktor eller en släpvagn och lasta in grejer här när som helst och golvytorna är inte de enda ytorna utan även bänkytor. Min tanke är att jag vill ha bänkytorna fria hela tiden så man direkt kan gå dit och jobba. Om du ser hur det ser ut nu så är ju bänkytorna belamrade med verktyg av olika slag. Jag har plockat fram dem när jag ska göra något projekt och sen blir de kvarliggande eftersom de inte har någon egen plats. Så verktygen ska få en egen plats. Fria ytor. Det är alltså den första principen. Steg nummer två det är att prioritera de olika förvaringsplatserna, till exempel ovanför arbetsbänken. Det är första prio verktyg, sådana som jag använder stort sett hela tiden, som jag behöver ha lättillgängliga. Till de grejer jag använder ofta är till exempel det här skruvstädet. Skruvstäd är ju sånt som är jättebra. Nästan Det är ju nödvändigt i ett garage för att man ska kunna spänna fast grejer som man jobbar med. Och det här är ju absolut inte det dyraste som finns. Jag vet ju det. Det finns säkert de som rekommenderar att man ska köpa ett smitt skruvstäd för två och tusen. Det här kostade 800 på Amazon. Fri frakt och det är tungt i alla fall och stort. Inte helt glappfritt, men det, det fyller sin funktion. Jag jobbar ju som säger att det är mycket grejer man spänner fast, men det är som liksom inte för precisionsjobb egentligen. Och det här fyller eh, alla mina behov. Prio 2, det är förvaring i lådor och skåp. Där har jag saker som jag kanske inte behöver direkt hela tiden, men jag ändå behöver ha hyfsat nära till hands när de väl behövs. Eh, I de här lådorna har jag till exempel. Eh, här har vi alltså lådorna och om jag talar i sanning så ligger det grejer till traktorn. Ja, oljefilteravdragare, tändstift. Inte till traktorn naturligtvis. Smörjfett, smörjspruta. Filter, det är snabbväxeln snabb, snabb och lite specialverktyg som kan vara bra att ha. Lådorna bredvid, rörmokeri grejer och eh, det där rullar ju på. Det här höga skåpet det är elskåpet. Där har jag grejer som eh, har med el att göra helt enkelt. Elkablar. Multimeter och så vidare. Jag har dessutom sett till att fixa så jag har en separat liten verktygslåda just för elverktyg. Du vet, du ska byta en kontakt någonstans och då kan du bara ta den här lilla lådan och gå iväg. Samma sak om du ska fixa den el på traktorn så har du med dig avbitare, eh, rätt kablar och eh, multimeter och så vidare. Det är alltså för lådor och skåp. prioritet tre. Det är sånt som du sällan använder. Det är, det är kanske säsongsgrejer som häcksax eh, eh, och eh, röjsåg och såna här grejer. De kan jag ju förvara på ställen där de inte behöver vara tillräckligt så lätt åtkomliga. Där har jag alltså tre stycken prioriteringskategorier. Så kommer vi till nästa steg i processen och det är att eh, hitta bra förvaringsplatser. Här direkt ovanför arbetsbänken så är det ju givet att där vill jag ju ha sånt som jag använder ofta just vid arbetsbänken. Det är nycklar, det är vissa tänger, mejslar. Eh, den lilla verktygstavlan som sitter där rymmer inte så mycket och det är ju fler saker jag vill ha upp. Det är till exempel eh, Skiftnycklarna. Det är inte de här. De går till snickeriet och snickeriorganisationen blir ett helt annat program. Du har skjutmåttet, mer tänger, hylsnycklar och sen de här stora hylsorna i tummått. De här kommer inte att vara framme eftersom de här är sådana som är mer special. När det är tummott så är det vissa skruvar på traktorn och de här kommer jag att förvara i mitt verktygsskåp istället. Men det är sånt som stålborste, filar, gummiklubba. Bågfil och jag tänkte även ha min Rätt lätt lättillgänglig för att det är som det snabbaste sättet man ska kapa av en skruv eller ett rör eller något sånt. Och det här är alltså mina prio 1 grejer i verkstadsdelen. Jag kan också visa hur det ser ut. Jag har ju skaffat ett sånt här litet verktygsskåp. Här har jag ett verktygsskåp. Jag har lite specialfil till till motorsågen. Lite insekts, Torx, insekts TUM. Hylsor. Hylsor är en sån grej som jag använder rätt mycket, men de är mer lättåtkomliga och lättare att hitta när jag har dem liggande i lådor. Sen när vi kommer längre ner så har vi specialmejslar, rörtänger och här har jag tidigare haft eh, sliprondellen eller kapskivan. Kopp, eh, och den ska se upp på väggen i tanken. Nästa steg då det är att eh, de här sällan grejerna som egentligen bara behöver förvaras, som jag inte behöver komma åt så ofta. Vi har till exempel sommardäcken. De kommer att hamna uppe på väggen. De står ju nu på en lastpall som man kan flytta runt, men de tar mindre plats om jag får upp dem på väggen. Samma sak gäller. Jag har ju massor med tomlådor. Förvaringslådor till olika verktyg. Jag köpt och skaffat genom åren. Och de här förvaringslådorna, de kommer jag i stort sett aldrig att behöva Från den dag jag säljer verktygen eller ska flytta någon annanstans. Så de ska egentligen bara bort. Nu står de ju hyfsat åtkomliga på den här hyllan här uppe. Men planen är att de ska upp väggarna. Har man som här 3,5 meter takhöjd så är det ju praktiskt att sätta upp höghyllor för just sådana grejer som man nästan aldrig kommer att behöva. De kommer alltså så bara kunna komma åt med hjälp av stege. Men det fyller ändå sin funktion med den för förvaringen. Eftersom det är som sagt sällan man behöver de här grejerna. Jag köpte ju en köksinredning för som jag använder för att inreda snickeriet och där fick jag bland annat med det här klädskåpet och där kommer jag ha. Där har jag arbetskläder, det vill säga overaller, både sommar och vinteroveraller och sånt så att man kan bygga dem här nere. Inte dra in massa skit i huset. Eh, därutöver så kan man ju leta efter extra småförvaring. Och där har jag en plan att eh, sätta en skiva under de här bjälkarna som sticker ut för balkongen där och kunna använda det och sticka in längre grejer som eh, ja, ja, avlånga grejer som inte är så breda så man kan få undan saker på den ledden också. Eh, det viktiga är ju att eh, se till att varje sak har en plats. Så när jag stoppar in grejer där, jag kommer att bestämma vad varje fack är till för och eh, bara stoppa in rätt grejer i rätt fack. För tanken är ju att man ska hitta grejerna igen. Det är det som är hela planen med att organisera garaget. Som ni ser, jag har planer för att få ordning här ute och mycket av de här grejerna är ju flexibla och på hjul och då är det Ännu lättare att få ordning på grejer. Men grejen är att jag ska kunna få undan grejer så att jag kan köra in traktorn och jobba på den här inne. Det är det som är hela tanken med en maskinhall eller ett garage. Att du ska kunna få in de grejer du jobbar på och kunna jobba under tak. Tack så mycket för att du tittade! Nu vet du lite grann om hur jag tänker när det gäller organisation av garage. Du har säkert goda råd. Tipsa mig gärna i kommentarerna då. För jag vet att jag har inte tänkt på allt. Och ett sånt här projekt, det är ju ett organiskt projekt. Det kommer att växa hela tiden och det kommer att vara flexibelt. Man kanske skaffar nya maskiner, gör sig av med gamla och så vidare. Och får andra prioriteringar. Så man får ju tänka på vad det är man ska hålla på med innan man sätter i alla fall de väggfasta organisationsplanerna i verket. Tack för att du tittade! Vi ses snart igen.